Alltså gick jag fram till Fredrik som hade hållit i workshopen. Och såg han sitta på en matta där med några andra personer där nästan till. Och var mitt upptagna i ett samtal. Jag bara kände så här, jag måste gå fram och säga det här till honom. Och så här, tacka av och säga vad det här gjorde för mig. Och jag stod mig ner där de pratade. Jag kände så här, ja, får se här. Och så... Fuck. Ja, det är svårt att erkänna det för mig själv. Hur jävla rädd jag är för att ens tacka en man som jag kan uppleva vara starkare, mig själv tryggare, bättre på något sätt. För att jag har alltid velat känna att jag är bäst hela tiden. Right? Och jag upplever att det är lite så svårt för mig att ens utvecklas och komma framåt i mitt liv. Och sen att bara få sitta det här och dela det med Fredrik så sa jag det så här. Du, det här har varit en av de mest profound experiences som jag har haft under en lång tid. Just det, att få umgås med andra starka män och ens komma hit och säga det här till dig att... Där. Fuck, så här, tack. Så sättet du håller space, sättet du gör det här och här, får oss män tillsammans så vi kan göra det här, utvecklas och göra de här sakerna. Och hitta trygghet och styrka till oss själva så vi kan gå ut och bli bättre män i samhället. Alltså det är... och inte bara det, för att ofta, du vet, när... Jag har haft som vana ibland när man delar saker med andra män att det kan skrattas åt eller att det kan tryckas åt sidan att såhär, nej, det är okej, okay, såhär, ja tack såhär, men det är bort. Och så blev jag bara mött med blicken när jag satt och delade om vilken upplevelse jag hade haft och kände hans närvaro. Det var som att hela världen försvann runt omkring oss. Jag såg inte vilka vi var med oss men fanns på plats, utan det var bara, jag var bara där och blev mött i det. Det var ingen som sprang iväg, jag kände mig inte mindre älskad, det var tvärtom. Jag kände mig bara fucking hedrad och sedd och bara fuck vad skönt det här. Och jävla vilken power jag kände, jag bara kom upp från the fucking root canal up to my fucking heart. Jag bara... och bara få sitta med det så här, ögon emellan, hela världen försvinner runt om. Och sen så verkligen få bli mött i det. Du vet, och... Ja, så det är nog ett av det bästa jag tar med mig så här att... Våga öppna upp nu och dra mig till starka män. Det är okej. Okay. It's fucking okej. Okay. Sen grät vi allihopa. Yeah, that was juicy. Oh. That was juicy. Mm. Tack snälla. Absolut. Underbart. Ha en fortsatt härlig festival. Hej.